Hejsan, det här var Mikael Flink från Pöldersport här. Idag ska vi prata om långfärdsskridskoåkning. Jag är också en av ledarna i friluftsfrämjandets sektion i Nässjö. Och idag är det säkerhetsutrustning som gäller. Många föreningar och klubbar kräver idag att man har en säkerhetsutrustning för att få följa med på deras turer. Så här har vi då Sandstrands ryggsäck från 35 liter. Och man får gärna jobba med säckar som är större än 35 liter. Säcken ska ha grenband. Den ska ha midjebälte och den ska ha bröstband. Och det är bara för att om man skulle råka trilla i så sitter ryggsäcken bra på ryggen med det kompletta ombytet. Man vill också att man ska ha en, eller vill, det ingår också en räddningslina som sitter förankrad med ett dragband. Den har en kabinkrok och dragbandet sitter fast i midjebältet. Isdobbarna, den ska sitta högt så man inte blir kall om fingrarna. Och behöver doppa dem i vatten. Ja. Vi rekommenderar även att man kör med ispikar, dubbelpik, enkelpik eller på stavar. Samt att en hjälm, i detta fallet kör vi en rullskyddhjälm. Funkar jättebra för den går ner lite längre i nacken än vad en normal cykelhjälm gör. Vi vill också då att man har ett skenskydd till sina skenor. Just för att man bär skenorna över kanske en sträcka. Och snubblar man då så vill man inte riskera att kanske skära av sig fingrarna. Hej igen! Nu så är det dags att kika på utrustningen som ligger i ryggsäcken. Det jag tänkte på är ju då att det är väldigt bra att ha med sig en vattenflaska. Här har jag då en som är lite isolerad. För att det ska hålla sig lite lagom temperatur. Sedan då överst i ryggsäcken så vill man ju komma åt sin matsäck. Man vill ha ett sittenlägg. Man vill också ha då en, kanske en termos och en överdragsjacka. Om man inte riskerar att börja frysa när man står still. Släpper ner det lite fint här. Nästa steg, om man nu skulle åka plurra, då vill man ju ha sina grejer då torrt. I detta fallet så har vi då dry bags. Och i dem så har vi då lite olika påsar med kläder i den ordningen som man ska klä på sig. Att man vill ju inte behöva leta runt för mycket utan med första lager så i första påsen så är det en handduk. Det kan vara skönt att kunna torka av sig lite det blöta. När man väl är torr så mössa på huvudet. Det är viktigt. Kan det vara så att sittenlägget som man hade råkat bli blött. Så då har vi ett annat sittenlägg att stå på. Vidare då så till nästa påse. Så behöver man ju ha strumpor på fötterna, ett par handskar, ett underställ komplett. Man behöver ha en tröja ovanpå understället. Och sen var det ett par byxor, underställsbyxor på det. Ja, kallingar, det får vi inte glömma. Nästa lager, eller nästa i turordningen. Ytterligare en påse. Då så, behöver man ju ha något på ett par byxor. Man behöver ha en jacka. Och kanske är det så att det är lite för lite så då tar man sin överdragsjacka som jag visade först. Utöver detta så är det så att kängorna kan bli blöta om man plurrar eller stor risk för det. Och då brukar vi stoppa ner fötterna med de nya torra strumporna i en påse och i befintliga kängor. Så ska det säkert gå bra.